Hallå allihopa och välkomna till en väldigt, jag vet inte, en väldigt speciell sändning här, i alla fall på PTV, men en ganska planerad sändning för kanske Piratpartiet kan man väl säga. Ja, precis, och trots det så håller vi traditionerna här och försover oss. Japp, så att egentligen skulle vi ha varit igång för en halvtimme sen, och det är mitt fel. Men lite också ganska mycket Ottos fel. Jag skulle säga att det är nästan bara Ottos fel. Men nej, det är helt mitt fel. Vi sitter här med Katarina Stensson i alla fall. Välkommen. Välkommen hit. Tack. Ja, kul att ha det här. Det är ju faktiskt inte första gången heller. Nej, gud, jag har ju varit med många gånger, men det var ju tidigt. Ja. Peter, jag var bara barnet. Var bara ett litet barn. Var bara ett litet podcastbarn. Innan radikaliseringen. Ja, exakt. Innan vi blev radikaliserade vänsterextremister, som vi har fått höra. Att vi är. Nu ska vi se. Men jättekul. Och jag menar, eller, man skulle kanske kunna börja den här konstiga frågan. Alltså, men varför är du här? Varför är jag här? Jo, men det är ju val, har jag hört. Mm-hmm. Ja. Är det, just det. Ja, och för oss som inte känner det, vem är du liksom i valet? Ja, jag är partiledare för Piratpartiet sedan 2,5 år ungefär. Fick nytt förtroende här i höstas. Och vi ställer upp i val i riksdagsvalet och i vissa kommuner och regioner. Så jag står som första kandidat på vår riksdagslista och på kommunlistan i Stockholm. Så därför är jag här. Jag blev inbjuden av Maja som frågade mig om jag ville komma och bli ställd mot väggen, tänkte jag säga. Men och lite frågor inför valet. Mm. Ja, men precis. Du var inne där på Piratpartiet. Alltså, var ställer Piratpartiet upp egentligen? Mm. Jo, men vi ställer upp till riksdagen och vi ställer upp i Stockholms kommun och några kranskommuner här. Tyresö, Botkyrka, kanske någon mer, jag har inte. Mm. Och vi diskuterar just nu om vi hade inte tänkt ställa upp i regionvalet. Men vi ser en sån katastrofer i Stockholm. Alltså hur vården speciellt då sköts. Och framförallt kring digitalisering i vården. Och vi har regionpolitiker som har förhoppningar om att digitalisering ska vara liksom räddaren i nöden. Så att säga, ska effektivisera vården. Men om man ser på hur digitaliseringen görs i vården så går det ju helt åt helt andra hållet. Det är så enorma pengar som går till saker som inte fungerar. Och andra ställen där vi ställer upp i regionen är bland annat i Skåne. Och där har de ju just upphandlat nytt journalsystem som har kostat flera miljarder som ännu inte har börjat fungera. Det var kampat av korruptionsskandaler. Det drivs av en amerikansk bolag, vilket innebär att vi inte har någon patientsekretess längre, för att all data blir då tillgänglig för USAs regering och så vidare. Men var vi ställer upp i val så är det ju ett gäng kommuner i Skåne, det är Lund, Malmö, Region Skåne. Sen har vi Örebro också, både kommun och region. Mm. Och sen, hur får man reda på det? Alltså, jag är lite nyfiken. Så här, så bara rent vid valdagen nu. Säg att man faktiskt skulle vilja rösta. Hur vet man att man kan rösta på PP i en kommun? Är det bäst att gå in på hemsidan kanske? Ja, det kan man göra. Men i de kommuner där vi ställer upp så kommer vi ju köra ut valsedlar till alla vallokaler. Så att det kommer ni också se. Där det kommer finnas valsedlar att välja om de inte tagit slut. Ni får skynda er på valdagen, var där. Var där i tid. Nej, men det kommer ni se så. Men riksdagsvalsedlarna ska vi försöka få ut. Kan man, eftersom att vi inte som ett parti som inte sitter i riksdagen så får vi köra ut alla valsedlar själva. Och vi har manskap och resurser att köra ut till alla valsedlar. Så att vill man rösta på sig riksdagsvalet så är det bra att försöka få tag på en valsedel i förväg. Och det kan man bara be oss om, så kan vi posta en eller några stycken. Mm.
Ja, men precis, för om det inte är någon sån kommun, då finns ju inte valsedlarna där. Ja, nej, alltså riksdagsvalsedlarna kan ju finnas även i kommuner där vi delar upp i kommunvalet. Men det gäller ju att vi har medlemmar som bor i närheten som kan köra ut valsedlar på valdagen. Mm. Men man kan säga, i de kommunerna där man kan välja, där kommer de i alla fall finnas. Folk som bor i andra kommuner kan eventuellt behöva fundera på om man behöver beställa hem en valsedel. Finns det något annat man kan? Kan man bara skriva Piratpartiet? Ja, det kan det. Man tar en blank valsedel och så skriver man Piratpartiet. Ja. Ja, men annars kanske den inte blir giltig. Exakt, det var bra här. Jag har lite svårt med mellanslag. Bra, bra att... Okej, okay, det är ett ord. Ja, och man ska vara lite noggrann där med just hur man skriver Piratpartiet också. Så att om man som jag har dyslexi exempelvis så får man fokusera lite. För de är jättenitiska på när man har skrivit själv på valsedlarna vad det är man röstar på. Ja. Ja, men precis. Vi har en chatt här som säger det är alltid kul att gå igenom de inskrivna rösterna för varje år som läggs upp. Högern, 3 röster. det är bra, trygg röstning. Ja, men vad spännande. Okej, men det var ju lite sånt där snack om ren praktikalitet, men det där är faktiskt jätteviktigt. Och det är jättebra kanske att veta att man faktiskt kan skriva en röst. Så om man står där och är liksom, ja, men jag vill nog rösta på Piratpartiet, men nu finns det ju ingen röst, liksom. Så behöver man inte gå... Exakt, det finns alltid möjlighet. Du behöver inte gå bara... Alltså, du behöver inte rösta på Moderaterna i Region Stockholm. Av misstag, liksom. Jag rekommenderas att man inte gör det. Ja. Nej, men nu, alltså, vi skulle ju kunna gå in lite i det. En annan problem. Ja, förlåt. Berätta. I munnen på det. Ja, men jag tänkte just det där, det är många som tyvärr inte riktigt vet skillnaden på kommun, och region och riksdagsval och vilka frågor som drivs i de olika eller som styrs av de olika eller politiker på olika nivåer. Så det är ju ja, jag vet, du pratade här om tidigare med min sambo om någon som var så arg på sossarna som hade förstört allting. Sen så blev han informerad om att allt han nämnde då var antingen kommunen eller regionen då i Stockholm. Ja. Nej, det... Och där sitter ju höger. Ja, precis. Sara Skyttedal var ju rasande över covid-hanteringen i Stockholm och menade att det var förskräckligt att man inte... Så här, man bara, det är ju KD ansvariga för delvis i Stockholm. Jag menar, man kan ju vara arg för olika saker, men det är, jag håller verkligen med om det där. Det är ett ganska stort problem, och regionerna har ganska mycket makt och kommer ganska ofta undan med att just göra ganska rätt, så här, vad ska vi säga, obscent korrupta val. Och skolplattformen, om vi bara skulle kan gå in lite där, för jag håller verkligen med. Jag tror att det är jätteviktigt att, alltså, vi behöver kanske nya politiker på de platserna ibland. Ibland så enkelt känner jag. Liksom. Det känns som att det är folk som har suttit väldigt länge. Och det, som du säger, jag tycker inte om att använda... Alltså, jag är försiktig med ordet korrupt, men det är väldigt svårt att inte säga att det måste vara det. För antingen är du fullkomligt värdelös. Och värdelös på ett sånt sätt att du blev lite rikare på det hela. Eller att det liksom var du fick styrelseuppdrag, eller att du fick X, Y och Z som ändå måste ha varit ganska bra. Liksom. Jag tycker inte du ska vara rädd för att använda ordet korrupt. För att alltså, definitionen av ordet korrupt är bara att man utnyttjar en maktposition till den egna gruppens vinning. Och det krävs liksom inget brott egentligen. Alltså inget brott enligt lagboken för att kalla det korruption. Så man behöver inte vara så himla försiktig, utan kallar det korruption om det är korruption. Vi har ju, det är ju, nu kommer vi in på politiken. Det här är en fråga som står mig väldigt varmt om hjärtat. Just att vi har politiker som utnyttjar systemen för egen vinning, och vi har heller inte tillräckliga rättsliga system för att faktiskt, verktyg för att faktiskt upptäcka och utreda korruption och kunna sätta dit dem som faktiskt inte sköter sig. Mm. Så det är någonting som vi behöver förbättra. Och det är ju en del av vår demokratipolitik som är en huvudfråga för oss. Mm.
Nej, det är jätteviktigt. Om jag bara hoppar på huvudfrågor. Vad har ni för andra huvudfrågor från partiet? Liksom? Vad är det för frågor som ni satsar på? Du kan väl säga, du kan ju dela in dem nationellt och regionalt och så här. Men jag antar att de går lite som allmänna stråk genom allt. Ja, det gör de ju. Och där skulle jag säga att de största stråken som går genom allt är just demokratifrågor och digitaliseringsfrågor. Och sen kanske också om att lägga till integritetsfrågor. Det är våra, liksom, det kommer ju in någonstans på demokrati, tycker jag också. För att det handlar ju om att inte manipuleras och kontrolleras. Men det är fint att ha tre. Det är fint bibliskt och trevligt och så. Ja, det är fint. Sen personligen så brinner jag väldigt mycket på skolfrågor. Det är väl för att jag också jobbar i skolan när jag är lärare. Och jag ser problemen. Utbildning är så himla viktigt också i ett demokratiperspektiv. Men också för självbestämmande och makten att kunna liksom styra sitt liv och göra sina val i sitt liv. Inte bara behöva leva åt någon annan, eller vad man ska säga. Men precis, och kanske inte sitta fast i att jag är född här och ser ut så här och är så här och därför har jag bara de här valen i livet. Även om man liksom, att det faktiskt kan vara så att man faktiskt får de valen i livet också. Inte bara att man blir lurad som barn, liksom på något sätt så här, alla kan allt och sen bara fast här, den här skolan kommer aldrig kunna leta mig någonstans. Ja, precis, jag tänkte säga det. Det är också, ibland är det till och med i skolan som man tappar tron. På sig själv och på sina möjligheter och på framtiden och på vad man kan göra för att man inte till exempel, ja men om man har NPF-diagnoser till exempel, så upplever folk en som stökig eller bråkig och så får man aldrig den hjälp man behöver, utan man blir istället bara liksom vet inte, den där jobbiga personen, så blir man hanterad, så får man den stämpeln av skolgången istället för, och då tar man ju på något sätt den rollen. Det är svårt att komma ur, och där behöver vi ju liksom, vi kunna ge rätt stöd tidigt, både göra rätt analys och ge elever den hjälp som de faktiskt behöver och ge dem strategier för att kunna lära sig. Ja. Alltså jag kommer gärna tillbaka till skolfrågan. Jag har ju, kan ställa några skarpa frågor där. Men jag tänkte ställa lite snabbt så här. För vi var inne där på demokratifrågorna. Liksom vad de innebär någonstans. Vi pratade om just korruptionen. Jag skulle nog säga så här. Jag håller också med om att jag tror de flesta vet om hur korrupta grejer är. Jag tror till exempel att de flesta vet om vad Ulf Kristerssons bakgrund är i Stockholm. Eller vad som har hänt med... Jag menar, det finns massa sossar som håller på med det här också. Det är ju liksom... Det är ju väldigt, väldigt... Det är ju ganska mycket... Och framförallt de här upphandlingarna. Där vi har förskräckliga upphandlingar som görs gång på gång på gång. Om och om och om igen. Skolplattformen är ett fantastiskt exempel. Men vad finns det mer där liksom i demokratifrågorna just? Jo, men det är, som du säger, antikorruptionsarbete är en del, upphandling. Det är ju en fråga som kanske hör till både digitalisering och demokrati. För om man pratar om att det är en av de, så till demokrati har det ju den synvinkeln att det handlar om vad vi gör med våra skattepengar, att vi inte ska slösa på dem och att det sker en hel del vänskapskorruption och sådär. Handlingar. Men andra saker är till exempel valsystemet som vi pratade om tidigare. En sak som Piratpartiet vill göra är ju att separera lokalvalen från riksdagsvalen. Regionvalen. Just för att ge folk en större möjlighet att särskilja de här olika frågorna och göra ett mer informerat val. Och hur tänker du då, typ att man har kanske kommunala riksdagsval en gång var fjärde år och sen kanske efter 2 år så har man regionalvalet, så att de går i, eller? Ja, alltså antingen, jag tror inte vi har specificerat exakt hur de ska sitta. Det kan ju antingen vara så att man har jämna mellanrum, så att det är ett annat år har man lokalval och ett annat år har man riksdagsval. Men det skulle också kunna vara att man har de samma år fast ett halvår efter varandra eller någonting. Det får vi kolla på, för- och nackdelarna med olika. Ja, men det, för att
Men jag håller med. Alltså jag tror att det är jätteviktigt. Och en del pratar ju om att man skulle kunna lägga ner regionerna och istället ha det ansvaret på annan plats. Ja, jag tror att det inte spelar så stor roll, om jag ska vara helt ärlig. Det läggs alldeles för stort fokus på, det är samma i skolan. Ska vi förstatliga skolan eller ska vi inte göra det? Och sen är det samma sak med då vården till exempel. Ska den förstatligas eller ska vi ha kvar regionerna? Då flyttar man fokus lite från att faktiskt försöka göra det bättre. Det blir liksom så himla ensidig debatt. Och alltså, i många fall, även när man gör den typen av förändringar. Vi har ju till exempel polisen här för några år sedan gjorde en stor organisationsförändring. Där man gjorde en annan liksom, regeln. Jag vet inte om man delar in i regioner. Eller, det blev mer centralstyrt. Alltså man gjorde den typen av organisationsförändring. Och det har ju inte lett något positivt. I alla fall inte än. till exempel så de där stora organisationsförändringarna. Så har man för stor förhoppning på att det ska göra nytta. Jag tycker det är viktigare att liksom verkligen försöka hitta fel och hitta problemen i vården då till exempel. Och ha ett liksom baserat perspektiv och kolla på vad har vi stöd för att faktiskt inte fungerar och vad fungerar och hur kan vi liksom tweaka och göra mindre förändringar eller lite större förändringar för att förbättra det. Snarare än att tro att allt ska bli bättre bara för att man förstatligar. Nej, men det håller jag ju verkligen med om. Och jag menar, det är ju någonting som vi pratar om härifrån. Jag menar, det har ju blivit en het fråga. Alltså jag vet ju bland annat, jag tror att det är KD som också vill förstatliga till exempel skolan. Men då vill de ju fortfarande ha den i en helt... det spelar ju ingen roll vem som är huvudmannen på ett sådant sätt att om du inte vill förändra vad huvudmannen ska göra, alltså hur huvudmannen ska förvalta skolan, så blir det ju ingen förändring i sak. Alltså, så kan man väl säga. Men om du skulle säga identifiera några problem som är mer riktade i skolan eller sjukvården och som Piratpartiet redan nu vill driva. Skulle det vara några specifika där? Ja, det är det ju. Alltså, i båda fallen så är ju en av våra frågor är just kring digitalisering. Det handlar om att förbättra upphandling, se till att vi har utvecklat system nära tillsammans med användaren så att de faktiskt fyller de behov som finns. Och så att de fungerar, så att de blir en hjälp och inte en tidskjul. Och att man jobbar med öppna standarder, att man inte försöker, alltså öppna öppen källkod, öppen data. Standarder så att man får system som man kan bygga vidare på. Dels finns transparens och dels kan man bygga vidare på dem. Och man kan ju stanna där lite i bara så här, för att det här vet jag är en fråga som säkert alla som är terminally online eller håller på med datorer mycket förstår vikten av. Men skulle du kunna liksom förklara problemet med att, men vadå, vi köper ju in här från de här jättebolagen, det är väl bra liksom, varför ska man hålla på och koda massa grejer själv, quote unquote, eller varför är det viktigt om vem som äger koden och såna där saker? Det är väl egentligen bara ett slöseri. Dels är det ju ett kostnadsperspektiv, för man får ju inte, om vi upphandlar ett helt jättesystem som man har gjort med skolplattformen, och nu är det väl Tieto och Tietevry som har det kontraktet. Det innebär att de sitter på liksom all kunskap om systemet, så fort vi vill göra några ändringar eller uppdateringar så är vi helt beroende av att anställa dem till deras pris som de kan sätta i princip. Och så på det sättet är det ju liksom pengaslöseri, för vi kan inte riktigt förstå, vi är helt liksom handfallna med att kunna åtgärda problemen, för vi har inte insyn i dem och vi har inte förståelse att kunna lösa, så vi har inte makt över systemen för att kunna lösa det här med kunskapen. På det sättet är det ekonomiskt, och att vi inte kan heller ha en insyn för att se till så att det är säkra system. Det har varit jättestora säkerhetsbrister i skolplattformen och i många andra sådana upphandlingar. Vi hade ju här med 1177 här år, där det läcktes massa
data om liksom, alla som har ringt in till vårdguiden liksom. Genom någon sladd i väggen eller vad det var. Hårddisksladd eller jag vet inte vad de skyllde på. Men det var ju så här, det var ett lager av leverantörer. Ja. För man hade anlitat en leverantör som hade anlitat en leverantör som hade anlitat. Och det fanns liksom ingen kontroll på det. Nej, men precis. Och sen finns det väl också en inlåsningseffekt som det där ofta. Alltså, liksom, även utöver det så, på tal om de här kontrakten, alltså att vi har ett par upphandlingskontrakt, att du måste ju verkligen veta vad du köper, för annars sitter du ju fast kontraktuellt också. Alltså upphandlingskontrakten som ofta är på 10 år är helt sjuka i en digital värld till att börja med, och ofta ganska ofördelaktigt utformade. Jag kan ju säga det, vi pratar jättemycket om det där, vi pratar ju om det där i alla branscher, nämligen att staten är ju, eller upphandlaren är ofta tvingad att köpa det som är billigast. Till exempel har vi tittat på svetsutbildningar där man köper svetsutbildningarna för 2000 kronor i veckan för per elev. Det går inte att utbilda svetsare för till det priset. Så att de sitter ju inte, de får ju ingen svetsning överhuvudtaget. De lär sig inte svetsa, de sitter bara av tid. Men det här kollas ju aldrig sen upp. Det finns ingen uppföljning, det finns ingen, och även när det följs upp så kan man inte göra någonting, för det är inte olagligt för företag att bedriva bedrägeri. Det finns inget straff för att lura staten på pengar. Ja, det är helt sjukt. Ja. Det är ju en del av problemet med att vi inte har verktyg för att sätta dit. Nej, alltså. För er som vet, vi har gått igenom det där med, alltså det är så otroligt spännande att höra vad de säger när det liksom, när det väl kommer ner till att det här är korrupt, och de bara, men ja, det finns väldigt lite man kan göra åt det här alltså. Men nu har du ju varit med i tidningen och pratat om det här, så grattis. Vi ska ha ett seminarium med Svenskt Näringsliv här nu om en vecka, och då kommer vi säkert prata lite om det här, så att okej, fuck, shit också. Nej, men det är så att jag tror där det finns ju ett jätteviktigt verktyg. Det måste någonstans vara olagligt att blåsa staten på pengar. Och det där är ju, jag tänker nu, det där får mig att tänka på SKR också, som är ett jätteproblem. Sveriges kommuner och regioner, som är en samarbetsorganisation. Den huvudsakliga samarbetsorganisationen för Sveriges kommuner och regioner. Och de sköter många så här upphandlingar till digitalisering. Bla bla bla. Men de har ju noll insyn, för de är ett bolag. De råder inte under offentlighetsprincipen. Så de kan göra lite vad de vill. Det är ett tip. Så bort med SKR, eller se till att de råder under offentlighetsprincipen. Och det här är en ganska vanlig grej som man gör. Att man lägger ut vissa delar ur de här marknaderna på någon form av intresseorganisationer. Någon samlingsorganisation som är intresseorganisationer, som ofta läggs som en stiftelse eller någonting sådant. Som man sen kan ge visst ansvar, som man, det är omöjligt att få insyn i. För de kan alltid bara säga att det här är inte, du har ingen offentlig rätt till den här datan. Trots att det ofta i upphandlingsavtalen står att, alltså det, den allmänna lagen är att om du är upphandlad så lider du under samma principer som en statlig myndighet. Det vill säga, du ska följa offentlighetsprincipen. Men att inte följa den principen är också inte så här, det är liksom, de verkar ju skita i det, vilket är spännande. Det är faktiskt en, för att komma tillbaka till den faktiska politiken som vi driver, angående demokratipolitiken, alltså. En sak som vi verkligen vill är att vi ska ha en återinförande offentlighetsprincip i praktiken. För den har vi i princip förlorat idag. Alltså det finns en teoretisk offentlighetsprincip. Men det är så svårt i många fall. Och så mycket, man blir motarbetad på så många sätt. Att det är jättesvårt till exempel bara till och med för journalister att få ut information. De är ändå liksom proffs på det. Och det ska inte vara så. Det ska vara lätt för alla oss medborgare att kunna se hur våra folkvalda sköter sig. De jobbar ju för oss. Så att det är liksom en sak. Vi måste se till. Vi är typ sämst i Europa. Alltså sämst i Europa. Tillsammans med Belarus. Tillsammans med Lukashenko. När det gäller att publicera. Till det är lättare för arbetsgivare att kolla upp brottsregister än vad det är för oss att hålla koll på våra folkvalda. Ja. Och så ska det inte vara. Så det måste vi ändra på. Ja.
Nej, men det är ganska sjukt. Det påminner mig om just den lite legendariska kommentaren som Beatrice Ask hade efter att folk hade påpekat att Ulf Kristersson hade snott miljarder ur Stockholms kassa. Att ja, det är ju inte olagligt att vara dum och göra dåliga affärer. Och man bara, men alltså, det kanske borde vara det. Jag tror att det kanske, om det nu inte är dina pengar du gör affärer med och du bara bränner bort dem, alltså det kanske borde vara det. Du borde åtminstone kunna få någon typ av straff och förlora din position. Du kan inte sitta kvar när du gör sånt. Det är liksom inte... Någonstans måste även dumhet vara straffa, tänkte jag säga. Det låter så lite för översittare. Ja, men det är ju så sjukt att det är... Han ska hantera liksom... Men det är så sjukt att höra så här, det är ju väldigt populärt att prata om skattebedrageri. Alltså det är ju så mycket pengar som går i skatten. Och vad man brukar mena då är ju att det är ju invandrare som snor så mycket pengar ur det svenska systemet och de är fruktansvärda och så vidare. Det brukar ju vara, det är ju från det hållet det kommer. Och man sitter ju alltid så här, men och sitter man alltid och biter lite grann på tummen och man tror faktiskt inte dör som de riktigt stora pengarna går. för skattebedrägeri är ju någonting, det är ett allvarligt brott liksom, men det är lagligt så länge du är ett bolag, vilket är ganska sjukt. Ja, det var, jag var med faktiskt på en paneldiskussion som under internetdagarna, där då, det var en moderat med och han påstod då att eller hans prioriterade fråga när det gällde digitalisering var till AI-system som kunde identifiera bidragsfuskare. Wow. För att då kunde man spara, då kunde man faktiskt upptäcka bidragsfusk på typ 300 miljoner. Jag blev så glad för den här moderatorn. Han bara, men vänta nu, vi pratade nyss om skolplattformen där man har lagt 1,3-1,4 miljarder nu på ett system som har en stjärna på vet du, Play Store som absolut inte funkar. Då tycker du att vi ska lägga, hur mycket pengar tror du kostar att utveckla den här AI som ska spara 300 miljoner? Är det rimligt? Och skulle den upptäcka bedrägerierna som finns i upphandlingen av det systemet? Kommer den AI avskaffa sig själv direkt bara när den bara, oh fuck! Goddammit! Det är jag som är problemet. Det är svårt, för någonstans, vi har ju lagen om offentlig upphandling lite för att, alltså, den är ju så pass byråkratisk och jobbig för att man inte ska kunna, liksom. Den ska, är tänkt att skydda oss från korruption. Men den blir ju så himla... alltså, korruption är ett problem, men ett nästan ännu större problem är att det leder till en massa skatteslöseri för att vi upphandlar till mycket dyrare priser än vad till exempel privata företag gör. För att det är så... Som någon sa häromdagen, det är så jobbigt att vara anbudsgivare, heter väl en offentlig upphandling. Att de stora, riktigt bra bolagen, de gör det inte. För de har liksom andra kunder, så det här är inte värt pengar. De små bolagen, de kan inte vara med för att det är för jobbigt och byråkratiskt. Så det vi får är liksom de mellanstora till stora, dåliga bolagen. Det är de som blir med i upphandlingarna. För det är de enda som kan som liksom behöver pengarna och ändå tillräckligt stora för att kunna vara med. Och det leder ju till att vi bara får dåliga lösningar. Genom... Vi behöver ju ändra lagen om offentlig upphandling, men också jag tror det inte räcker att ändra lagen, utan det handlar också om att man behöver förbättra. Det behövs kanske någon typ av verksamhetsstöd. Nej, men jag håller med. Och du var inne på det tidigare som jag tycker är asbra. Så det finns en annan grej där, tycker jag. Liksom, det är det där att du kan inte upphandla saker du inte har koll på. Det spelar ingen roll hur lagen ser ut. Men du måste ha människor på plats som kan det här. Och de måste jobba för dig. Du måste kunna liksom ta hand om det är liksom, om man ska ändra till open source. Du kan inte outsourca allting, utan du måste faktiskt ha folk som jobbar där som kan de här grejerna. Och jag tror ofta, för det där märker man ofta i bolag också. Alltså problem med upphandling är jättevanliga. Därför att
Därför att du kan inte ha, en upphandlare måste ha väldigt, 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 väldigt bra koll på detaljerna. Måste vara väldigt, väldigt, väldigt duktig och gärna ha ett team. Och det är ju just det där, liksom, på tal om, ska staten göra eller ska det privata göra det? Det blir inte enklare bara för att man säljer ut någonting. Alltså, det är det här som är grejen. Om vi har en, ska vi säga, bara för att ta ett exempel. Vi har ett statligt bolag som gör precis allt det här. Som, vi har, man har, som inte ens är en bolagsform utan som är väldigt så, ska vi säga, kontrollerad. Eller man, har, man kan ha bra koll på. Det blir inte med någon nödvändighet billigare eller enklare eller mer effektivt. För att, från statens sida, för att det är ett privat bolag. Du måste fortfarande ha alla de här kontrollfunktionerna på plats. Och ofta ännu fler kontrollfunktioner och fler människor på din sida som är jätteduktiga på det här. Därför du måste nu utvärdera precis allting som det här bolaget säger. Deras mål är ju maxa vinsten. Ditt mål är ju att få maximalt värde för medborgarna ur tjänsten. Liksom. Ja, förlåt, nu räntar jag lite där. Men jag tror att på tal om det här, just open source, hur tror du det skulle kunna hjälpa till där på något sätt? Så open source innebär ju att man får transparens, men sen räcker ju inte det ensamt. Men det gör ju också att man bjuder in till kan man säga, mindre bolag till exempel att kunna bygga system som kopplar till systemen. Så man kan bygga ihop olika system om man har öppna gränssnitt, öppna kopplingar liksom, mellan system. Så att staten borde inte upphandla, eller offentliga aktörer borde inte upphandla sådana här gigantiska system som man ofta gör idag, som ska innehålla alla funktioner, utan man bör utveckla eller upphandla grund liksom infrastruktur som sen kan, och sen se till att alla system är antingen open source eller åtminstone gränssnitt som det kallas av AI, så att de kan koppla, och dataöverföring som kan koppla till varandra. Och så att mindre leverantörer också kan leverera som är bra på en sak, väldigt bra på en sak, kan leverera just det systemet. Nu blir det ju att då har några bolag som ska leverera alla system trots att de inte är expert på. Och precis, så vill man byta leverantör så kan det ofta vara helt omöjligt. Där man är redan inlåst i deras tekniska system och de har redan gjort en upp liksom, det där. Jag tänker också, det måste ju någonstans med open source blir det enklare just den här kollen också. Det är enklare att få andra personer att kolla. Vad är det ni vill göra? Här har ni er GitHub-sida. Jag går liksom, man kan till och med göra det till en frivillig grej och låta folk gå igenom och kolla. Undersök, se vad ni hittar för problem eller säkerhetshål eller vad det kan vara. Exakt, speciellt det här med säkerhet, för att idag så är det ju ganska vanligt att man använder det som kallas för security by obscurity, det vill säga att man hävdar ett system är säkert för att man försöker gömma de säkerhetsbrister som finns tills man lyckas fixa dem om det är prioriterat. Men det som man behöver för security. Nu missar vi vad du sa där på slutet, testa att prata lite högre. Jaha, jag sa att vi förespråkar ju att man ska ha security by transparency, det vill säga genom att det är öppet hur systemen funkar så kan folk se också, det innebär ju inte att datan som är där i är personlig data som är där i öppen, utan det innebär ju att koden till systemen är synlig så att man gemensamt kan hitta var brister finns. Så det är ju en bra sak. Det är också så att det möjliggör ju liksom medborgardriven innovation som vi såg i fallet med öppna skolplattformen som ju var några föräldrar som tog initiativ till att bygga ett liksom, interface. I princip ett interface till skolplattformen som funkade bättre. Men de letade ju reda på API till skolplattformen för att kunna använda dens. För att kunna visa datan i appen. Ja, och där. Men där, om man istället har ett öppet API från början så är det ju lätt för medborgare att utveckla appar eller utveckla lösningar eller? Ja, utveckla lösningar som de känner att de behöver. Så det vinner ju alla på, för det är troligtvis andra som också gillar de lösningarna.
Och det som jag tycker är så spännande är ju att det är så många, alltså så här, vad ska vi säga, så här, framgångsrika företag i den här branschen tänker ju så. Jag är inte jättepositiv till plattformstänk. Så där, jag tycker det är rätt, man bör skära i sönder en hel del bolag. Men grejen är ju den att vad man försöker göra är att skapa en slags community, en environment och kod som kommer utifrån allting man gör som andra kan jobba med. Så att de kan modda, fixa och dola och skapa sina egna lösningar. Och även i vissa fall då, naturligtvis tar de fram en tjänst som är jättebra, som folk vill betala för. All good, liksom. Eller sådär. För vi får också Folkstans säger, du accessar vårt API. Data är en trång, 5 års fängelse! Ja. Men det är ju lite så det har varit. Liksom, ens att ta tag i, ens att arbeta med det som statens upphandlade företag har lagt ut som öppna API som vem som helst kan nå, tycker Stockholms stad i alla fall, det är olagligt. Så det är ju, de jobbar ju åt helt fel håll. De, ja, nej, det är verkligen sorgligt hur de hanterat det där. Ja, men det är också så sjukt. Det vi borde göra. Ja, alltså det är ju så dubbelsjukt det där. Alltså, fortsätt, förlåt. Pratar vi i munnen på. Nej, det blir bra. Ja, men det är sjukt och dåligt. Ja, men du har rätt i det, det är så dubbel, alltså det är dubbel och trippel fel, därför att någonstans är det så här, men vad menar ni med det här? Ni menar att ni inte skulle ha lagt ut den här informationen som nu ligger ute? Alltså det kanske är där ni ska lösa problemet i så fall. Ta bort den här informationen då. Eller, vem som helst kan ju hacka er nu. Ja, det... Nu får jag besöka en liten unge här. Jaha, vad trevligt. Hej, hej! Folklighet, som gillar vi. Han hör ju förstås inte mig. Jag måste börja röra mig. Ja. Vi blev lite sena, så vi fick inte jättemycket tid nu, så jag hoppas att jag kan komma. Nej, men, jag tror alltså rent kvalitetsmässigt så vill vi nog ha dig till studion, älskade Katarina. Ja, men då gör vi så. Jag är tillbaka i Stockholm den 12 augusti, så efter det så bokar vi in, så kommer jag till studion så kan vi snacka en hel kväll. Ja, men det vore jättetrevligt. Ja. Faktiskt ha lite längre. Exakt, vi har en framtidens politiker som kommer här. Förhoppningsvis med ett bättre öppna skolsystem. Ja, eller bättre skolsystem. Nu går du faktiskt att vara i studion en längre period. Så att det finns möjlighet till vuxendrick och allt möjligt. Nu när det finns några aircondition. Man kan liksom andas där nu. Trevligt. Ja. Det låter jättebra. Vi kör på det. Och nu har ni fått lite smakprov, så kan alla som tittat idag fundera på vad ni har med för frågor. Som ni vill att jag svarar på. Ja, ställ frågorna. Ni kan ju slänga in dem i vår Discord. Så fortsätter vi. Och det kommer som sagt komma fler, förhoppningsvis, fler människor ifrån Piratpartiet och prata om kanske... Nu blir det här, för oss blir det mer allmänt liksom. Men också prata lite mer i detalj om olika områden. Så kom ihåg att fråga på. Vi har på Discord har vi en kanal som heter Fråga en Piratpartist. Det är ett jättebra ställe att fråga en piratpartist. Coincidentally. Jag ska försöka gå in där oftare och svara också. Ja, men det är helt okej. Tack så jättemycket. Men tack själva. Vi har det så trevligt. Så hörs vi. Yes, det gör vi. Det gör vi. Hej. Det gör vi. Så. Otto, jag tror att vi stänger väl ner här. Faktiskt. Vi stänger ner lite snabbt och sen återkommer vi, va? Ja, jag skulle tro det. Men vi stänger ner och återkommer. Ja, med lite annan bakgrund framförallt. Precis. Det är radikalare, kan man väl säga. Precis. Ja. Vi ses snart. Ja, vi ses om några minuter bara. Tja.